Nu kan du. Jag vill bara säga att alla sitter ner. Ja, nu sitter vi. Lilla bocken Bruse klampar över trollen. Nu tar jag dig så trollet var, svarar bocken då. Nej, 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 ta inte mig, ta den som är efter. Ta du mellan bocken, stora fel och saker. Mellan bocken Bruse klampar över trollebror. Nu tar jag dig så trolle, vad svarar bocken då? Nej, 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 ta inte mig, ta den som är efter mig. Ta du stora bocken, stora feta saker. Stora... Nej. Stora bocken Bruse klampar över trollebror. Nu tar jag dig så trollet, vad svarar bocken då? Nej, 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 ta inte mig, ta den som är efter mig. Ta du stånga trollet ner i